Hallo alle zusammen. Ich sag's bei den Skull Twins. Partni. No starter. Dann hier. Okay, lass mal hier dann. Dark Mr. Dog has cool school in the dog, so. Yeah. No, okay. Jag ska vinna. Yay. Oj, jag har snart 1 miljon fans av oss. Vi ska få 1 miljon fans av oss den här videon. Gud vad många spisar. Och jag blir glad. Yay. Wow, jag skår det här väldigt bra. Ja. Jag ska vara oss som skåne för det, så vi ska filma part 11 för jag ska filma till när för att spisa så. Ja. Wow, 1 miljon fans, OMG. Jeg synes det en kunnes bruke. Stockholm. Lik en video for en video. Da gjør jeg den eleven. Eller denne, så ja, ha det.